Hallå, hallå. Andra dagen på grundkurs överlevnad här uppe i Hälsingland. Jag tänkte bara att jag ville ge er en liten tur och visa hur markerna ser ut här kring. Kursdeltagarna håller just nu på och bygger skydd för natt nummer 2. Men kom, vi går en sväng. Det är vackert i Hälsingland. Vi befinner oss i skogarna utanför Kilafors. Närmare bestämt. Det här är vår egen mark. Så det finns ju stora möjligheter till bildning här. Och få lite flås, frisk luft och stärka kroppen. Tillönskar alla en fin fortsättning på aftonen.